Den smala och den tjocka. Det onda, den goda, den fula. Vem är den smala under konstruktion då? Nej, just det. Den rultiga, den knubbiga och den feta. Vad kör vi för bil? Det är Voodoo Custom och masken, va? Så här ser jag ut på jobbet, Albert. Eller du ska hinna de andra för att komma i mål. Jaha. Oj, jag hinner mig själv. Oops. Nu ska vi spela Jomma. Tim! Det är det det går ut på, din dumme jävel. Det är en jävla... Manjula. Vad fan, hur fan kunde du bromsa så snabbt, Emil? Vad fan hände där? Ja, nu tar jag i, vet du. Kör vi efter nervosa jäveln där framme. Ah. Varför? Varför? Du har bara tagit ena checkpoint. Varför du bryr sig? Jag är färgblind. Är jag med han som ligger här? Är det du som leder, Tove? Nej. Är du färgblind? Jag kan inte se skillnad på rosa, röd, lila och sånt. Carl, inser du också idag att han är färgblind? Ha, ha, jag trodde bara att jag inte var rasist. Jag är dålig på spelet och spelet. Det vet man när Danny kör ifrån mig med sin gangsterbil. Vilka gangsterbilar? Detta är inte, detta är sån Ystad Ragga träffbil ju. Ja, en jävla Impala. Ragga träff en Ystadbil. Yeah. Där kan du sitta. Har vi en. Vad fan håller de fast där, Danny? Har de tagit polisgrepp på dig eller? De har tagit strypgrepp på mig. Jag har 1000 nålar på Daddy. Stick med er. Bra hjälp du bara till där. Alltså, oh, han kör in i en liten ficka. Han kör precis som han själv vill. Koffan dog i den korsningen. Men jag kollar på kartan. Emil! Alltså ja. Du kör bara på mig för att jag är känd. Va? Det var du känns jag åt hela mitt liv. Alltså ni har annat att göra, era jävla maniakas. Ja, men du kommer vara med i videon. Shit alltså. Spelar du den efter? Shit, vilken jävla jura alltså. Nu kommer jag inte slippa dig. Ja, det är bra, Danny. Ja, och Emils Instagram. Emils Instagram är länkad i beskrivningen. Så jävla oärligt. Ja, det är respekt för dig, mannen. Inte längre. Jag har köpt mina tröjor istället. Ja, det har jag redan gjort. Mina tröjor. Ja. Lägg tillbaka tillräckligt länge för alla andra skulle komma ikapp. Åh, oh, jävlar! Hallå, Danny. Jag blev en skiktad i. Så jävla. Nu är alla ikapp här. Nu är det riktigt jämnt. Kom igen, Danny! Du tar den! Ah, nu fan, nu kommer Danny ta detta fitta också! Låt kvar ju. Säger du bara för att du inte vill bli utkopad. Nu kommer Albert! Albert kommer nu! Ta den här! Danny! Åh, man har lämt sig vid! Alltså, jag har inte sett Carl en gång till. Jag har backat för dem. Ta Theo! Han kör mot mål nu! Ah, fan Theo, att du vann den kampen! Snabbar Albert! Albert kommer bakom nu! Albert kommer! Yeah! Jag blev fucking knullad i... Jävla gröna stod i vägen för mig. Jag tänkte skjuta in dig, Theo. Jävla FC-lip. Grejen är alltså för videoskapandets skull så kan vi spara oss så att vi bara kör lugnt fram till checkpoint nummer 13. Spar tid då, menar du? Vi kör i grupp. Det var som den gången vi spelade in med UFO från Dueling Gaming. Och vi bara fortsatte köra lite grann och snacka och sånt. Och han bara, är vi klara här eller? Mm? Jag har spelat in allting. Hej då! Ja. Ja, hej då. Sabi. Det är kändis Tim och hans kusin. Kom bakom när du, din högersida, Koffe. Hej då! Jag åkte du på det, din jävla kändisjagare. Din jävla kändisjagare, Emil. Ja, din jävla groupie, Protektar. Det är som grannen Alex, fast kusinen Koffe. Hej och välkomna till min nya kanal. Din jävla sedan. Vilken snäll jämförelse. Där fick du den jävligt då. Du är väl granne till någon? Jaha. Nej, men jag ska inte in här. Nej, jag ska inte in. Jag hade fest med Danny i förra runden. Det han heter istället granne Koffe. Ja, granne Koffe. Granny Soot.
Alltså, när ni var små, var det så också då att ni blandade? Jävlar, habba! Helvete! Att ni trodde liksom att nannyn och er nurse var er mormor och faster och sånt när ni var små, eller? Det här går bra. Det här går bra, var det bara jag? Jag fattar inte riktigt. Tack, Albert. Au! Aj, jag blev fastkilad här emellan. Kommer du loss, Danny? Ja. Han blev som en backa. Han blev som en smörgås. Jag kom exakt lika långt som jag förra raten. Ah, kik. Jag var precis... Hade du inte mycket att komma med där, Kuffe? Nej. Helvete vad sist jag kom, alltså. Den ska vi ge oss på. Den långe, jag är svenska män. Den smal och den tjocke. Det onde, den gode, den fule. Vem är den smal under konstruktion då? Nej, just det. Den rultiga, den knubbiga och den fete. Den blonde, den fula och den långa. Det var helt svettig. Ja, det blev också. Det var skitkul. Alfa, du är fan bara i vägen. Tryck med höger. Glöm inte gilla videon. Hej! Stå kort mot din höger. Men kör nu, habba. Jag ligger inte ens etta. På han, habba. Ja, habba. Ja, vem är man? Gulä på ambrosela. Ser du ut som en brubbe, eller? Mutumbus bilservice. Ja, det var det bästa han har gjort. Ja, men det var Columbus båtsort. Hej då, Carl. Tror inte vi kan bita tillbaka vid långsamma pågarna? Slow bro. Ja. När fan kom Theo så långt fram? Men det är ju Emil också. Han har ju fuskat. Ja, men stoppa honom då! Vadå? Jag ligger sist. Ja du. Hallå Lisa, står man inte när jag är på väg att vinna i spelet? Jag är online, ja, men jag har ingen video, alltså du kan bara inte klappa på dig. Och take it easy, Emil. Men jag spelar, kolla farten! Ja, men jag kommer att köra av, jag kommer att köra av. När Theo får ett blowjob medan han kör bil. Och take it easy, Emil. Men jag spelar, kolla farten! Ja, men jag kommer att köra av, jag kommer att köra av. Jag kommer att köra av. Theo, kom igen. Jag ger dig den. Jag sprudar dig i röven. Kom igen. Nej. Ja, Danny. Ah, jävla kuk. Ja, Danny, govna. Ja, Danny, go, Danny, go, go. Jalla, Danny, go, Danny, jalla, go. Jalla, go. Vi måste köra en till nu. Kan vi inte bara låta någon köra in i mål? Jävla fitter. Det är någon som kör i mål varje gång. Ja, då är det Tim som ska vara en jävla fitta denna rundan då. Nu ska jag köra. Säg inte så, Majabba. Vakta tungan nu. Skriv på Instagram. Jag lägger upp storyn att Habba är... Att alla ska gå in och skriva hat om honom. Skriva hat om honom. Alla mobbar mig. Ja, hallå. Ta framme. Hallå! Köra fel. Mannen, killen är kär mot dig. Jävlar. Abbo, kan vi inte köra kaffe? Nej. Jävlar, kom Karl. Jävlar. Där kom Karin. Kalle störtkruka kom där. Hej, Karin. Nej, det är bara vi som inte får lov att vinna nu då, eller? Ja. De säger det, men det kan de glömma ju. Jag kör för seger. Ja, det är rätt. Ni vill ju på min bil. Hon seger. Gummi. Wow! Vad kul att få stövla på pumpen. Wallahi! Jävla fan. Jävla fan. Jag är hellre jag är och dvärgar. Dvärgar? Då kan man ta paus sjukt mycket. Det är som han Preston Lacy när han blev jagad där i Indien. Han har ett namn.
Jag pressade en laser. Vad i helvete? Pressade en laser. Pressade en laser, det är din tjocka av dem. Ja. Han är död, va? Nej. Död? Ja. Tack. Va?